Allo. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Har ni tänkt köpa riktigt eller? Okej. I begynner ska man hålla lägre till 2 för Tobias Sanna. 92 minuter på klockan, 4-30 Tyskland. Sanna utmanar för paret och han kräfter och kräfter förbi. Och han är bra på att spela lustig. Istället för Nicky Lundman vidare. Och det kanske är Nicky som är bollen över. Och så går Silver, hittar sig straff och drar av dig. Och skjuter den på en kastande tyst. Klar in den där från 25 meter.